håll och så gå fram. Kom igen nu, Astrid. Sätt i Oli. Lödde. Tagen är högt upp i banan nu, killar. Båda, högt upp i banan. Bredda Adam, bredda Adam, bredda Adam. Kristoffer, du är för långt ner. Adam. Längre upp, Kristoffer. Här har du en kille nu. Där är det. Du pratar, det är killar. Upp med laget! Kör på, Mohamed! Nu då! Fan! Bra, Jocke! Vi står till 7 bra nu. Du måste jobba hem lite bättre! Kom igen, jobba nu på den här banan! Titta inte på gubben, titta på bort! Jobba, Hampus! Jobb! Bättre fart! Bättre fart! Mohamed, sluta, stanna nu. Mohamed, vänta på dig hela tiden. Mohamed, vill du ha bollen? Kom igen nu, Asalén! Han markerar i bakom där, Kristoffer! Nu då, vänstern! Kom igen nu! Kom igen, Marcus! Var det lugnt? Hemma, hämta Oli! Upp framför mål! Ovitt!